Lite roliga bollar faktiskt. Ja. Det är lite spänning här. Kung! Ja. Det är ju alla. Jag ser inte att den är uppstressad. Kom på. Uppstressad rådjur. Ja, jag förstår. När jag redigerar den här, då kan jag bara zooma in lite. Ja, absolut. Någon botten där. Den där. Det kan hjälpa också längre. Jag har ett nice program. Final cut. Ja, men det är värstning. Jag kan klippa ihop höjdpunkter om du vill på den här dagen. Ja. Så kan du lägga ut det på Sportdive. Sportdive. Vad kostar rättigheten då? 1 miljon. Vi ser ett pris. Du börjar här. 4. Du får ringa, han vet att han är... Den mustaschen, var är vännen? Vem? Tidjärn. Han äger ju fram en turnering snart, tror jag.
Nothing else does.